Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej. Den är ungefär 2 decimeter. Nej, 3. Vet du hur mycket 2 decimeter är, Ebbe? Nej.